har blivit dags för lopp 5. Eriksson VVS AB för kategori B. 2140 meter, vi har klart för start. Kör. Vi är iväg ifrån den samtliga volter. Inledande galopp nummer 1 Never Stop hittade travet igen till ledning nummer 2 Hellinges Lovisa Martina Gilliam. Därefter nummer 1 Never Stop. Som 3 nummer 4 Algonens Fanta. Därefter nummer 3 Solos Extra. Efterföljer sen nummer 8 Flexa på sin insida, där nummer 7 Zenit och nummer 6 Yttring. In mot första svängen med Hellinges Lovisa nummer 2 i ledning. Som 2 nummer 4 Algunnens Fanta. Tätt efter som 3 nummer 1 Never Stop. Som 4 på innen sen nummer 3 Solos Extra. På sin utsida nummer 8 Flexa. Som 4:e par sen på innen nummer 7 Zenit. Och en gott gåendes också nummer... Diskvalificerad häst nummer 1 Never Stop Malin Lindqvist. En gott gåendes också nummer 9 Rosen Hells Maverick. De första 500 har travats på 17,3. Det är alltjämt nummer 2 Hellinges Lovisa och Martina Gilliam i ledning. Som 2 nummer 4 Algunnens Fanta letar sig också upp ur andra spåret, har nummer 9 Rosen Hals Maverick och Felicia Örnfäll gjort. Också i vida spår nummer 11 Axtorps Alert och Felix Sundgren. Tusen meters noteringen 15,6. Som tvåa nu alltså nummer... Diskvalificerad häst nummer 1. Never Stop, Malin Lindqvist. Ur andra spåret kommer nu också nummer 10 Moltas Liv, och det blev tredje spåret för nummer 9 Rosenholms Maverick, nu på väg att ta över ledningen. Nu leder alltså nummer 9 Rosenhells Maverick på sin utsida nummer 10 Moltas Liv, när vi har knappa varvet kvar till mållinjen. Som trea har vi nu nummer 8 Flexa. Därefter 7 Zenit, följ sen på insidan av nummer 2 Hellinges Lovisa. Hellinges Lovisa har på sin utsida nummer 5 Juton. Skruvar upp tempot gör vi nu, och ut i tredje spår och provar gör nummer 7 Zenit och Alexandra Johansson. Det är alltså nummer 9 Rosenhells Maverick, 10 Moltas Liv och 7 Zenit som nu störtar in mot den sista svängen. Med också där nummer 8 Flexa. In.
in på upploppet då med nummer 9 Rosenhells Maverick i ledning med cirka 200 meter kvar till mål. Kommer då mycket, mycket starkt frågan om ledningen också där. Nummer 7 Zenit som med nu 100 meter kvar till mål tar upp kampen. På insidan är nummer 9 Rosales Maverick. Galopp för nummer 7 Zenit. Vi har också yttre spår nummer 10 Mollas Leaf. Men det är nummer 9 Rosales Maverick och Felicia Örnell som håller undan. Dags för resultat ifrån lopp 5 Ericsson VVS AB. Här segrade nummer 9 Rosenhells Maverick och Felicia Örnell. Segertiden 2.07,8. Tvåa i mål nummer 10 Moltas Leaf och Oscar Erlandsson. Trea i mål nummer 7 Zenit Alexandra Johansson. Diskvalificerat ekipage nummer 1. Eventuellt korrigera tredje platsen. Återkommer där inom väldigt kort. Till vinnarcirkeln kommer Rosenhells Maverick och Felicia Örnell. Du vill berätta lite Felicia för mig om loppet. Du vill börja med att säga grattis. Tack. Loppet igenom. Det gick bra. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag rök tussarna i sista sväng och då fick han fart. Då kom den extra växel. Ja. Häst nummer 7. Precis. Ja, vad ska vi, där avslutade fjolåret på bästa sätt med den här hästen kan man väl säga. Ja, det gjorde han verkligen. Och börjar det här året. Ja, det är helt fantastiskt. Vad ska denna sommar sluta någonstans för Felicia? Ja, jag vet inte riktigt, men det är en bra start på säsongen. Ett stort grattis! Tack så mycket! Vi har då också ett
fastställt resultat ifrån lopp 5 efter att vi har skådat videobilder. Segrade alltså nummer 9 Rosenhäls Maverick 207,8. Tvåa i mål nummer 10 Moltas Leaf Oscar Erlandsson. Och trea fastställs då nummer 8 Flexa Ebba A. Söderström. Diskvalificerade ekipage nummer 1 och nummer 7. Segrande nummer 9, Rosenhäls Maverick, är uppfödd av Joakim Jönsson ifrån Lövestad. Och körde till seger här idag i lopp 5. Ja, det gjorde Felicia Örnell ifrån Vikarbyn.